I veckans Sparpodden kommer du få höra om bland annat... Då är det vissa industrier som såklart inte kommer klara det. Och Det kommer inte staten tillåta. Det ser ut att vara en lönsam satsning nu i efterhand? Alltså det, är ju ungefär, det är snäppet lönsammare än att köpa fastigheter. Det är några procent mer i avkastning. Välkommen till Sparpodden. Det här är mitt premiäravsnitt som programledare. och Det är jag både glad och stolt över. Och Till detta har jag fixat en kanongäst. Det är nämligen en jätte från fastighetsvärlden. Han är från Skåne och han är dessutom vd för Castellum. Jag hälsar Rutger Arnhult varmt välkommen hit. Tackar. Tack. Du är vd för Castellum. Ett bolag jag vet att många av våra småsparare har och är väldigt nyfikna på. Men för den som inte vet vad Castellum gör, eller exakt vad de gör inom fastigheter, kan du ge oss en hisspitch? Det trodde jag alla visste. Nej. <laughs> Nej, men vi har ju över 100 000 aktieägare, så att det måste vara ganska många. Trots allt. Eh, som har Castellum är, till skillnad från eh, en del konkurrenter som kanske varit mer omskrivna på sistone, så är vi helt fokuserade på kommersiellt. och Det innebär att vi har kontor, vi har olika typer av kontor. Det kan vara till staten, det kan vara till den enmansföretagen, det kan vara till de stora multinationella företagen. Eh, därutöver har vi logistik. Så det, och logistik det är lager och logistikfastigheter. Det, och, och det här man kallar last mile, alltså en typ typen en lätt plåtlåda nära, nära centrum. Allt från kontoret till företagen som bor nära stan. Vi har inte en massa fastigheter långt ut på landet. Vi har inte en massa handelshus. Vi har inte de här boxarna som säljer någonting. Speciellt ute på, i ett handelsområde har vi väldigt lite av. Eh, litet, litet inslag av, eh, av restauranger i husen i områdena. Ja. För där vi har kontor där vill vi att det finns, ska finnas restauranger. De får gärna ligga hos oss. Så oss. Serviceutbudet som gör att det är trevligt att jobba i området det har vi också, men väldigt lite butiksytor generellt. Eh, inga hotell, det är heller inte en sak som vi fokuserar på. Eh, vi skulle säkert kunna ha det också, inga fel på det, men vi fokuserar kontor och lagerlogistik. När du säger lagerlogistik... Det låter ju också som att ni har gjort ett bett på e-handel. Vi har lite e-handel, men det är, ja, det, det, alla som har lagerlogistik har ju ett visst mått av e-handel. Jag skulle inte säga att ett bett på just e-handeln, för e-handeln är en del av logistiken idag. Eh, långt ifrån allt. Långt, långt, långt ifrån allt. Det man ser nu inom logistiken, är att många företag flyttar hem, eller inom lagerbyggnader och den typen, det är att många företag flyttar hem sin verksamhet. Får plocka hem mer och mer av produktionen, så att man inte är beroende av de långa transportkedjorna. Det har fastnat mycket saker i hamnar i Asien. och så vidare. Man vill, man vill hindra Just. det framöver. Då flyttar man hem det. Vinsterna av att ha vissa delar av assembly och, och, och lagerbitar utomlands de har försvunnit. Det är inte dyrt att ha lager i Sverige. Det finns robotisering som kan skruva ihop mycket av prylarna. Så att det, man vinner inte så där mycket på på, på de bitarna längre. Det är inte lika mycket handpåläggning inom allting eh, som, som var billigt i Asien. Eh, när det försvinner och det är robotar som gör produkterna mer, då kan man likväl plocka hem det. Men det låter ju eh, mer intressant än vad jag trodde, det här med lager. Ja, men Lager kan vara väldigt intressant. Det, det, det kan vara väldigt high-tech också. Det kan också bara vara ett upplaga av... Liksom, bruna kartongen från Asien, men det kan också vara liksom, produktionsinriktning som kan vara ganska häftig. Men jag kanske läser in för mycket av din, ditt tonläge och så, men det låter ju som du är väldigt entusiastisk kring förändringens vindar när det kommer till just fastighetsbranschen. Och så. Ja, det är ju samma på kontorsidan. Det händer jättemycket. Vi försöker ju skapa kontor. Det ska vara kul att komma till jobbet. Det ska vara schysst miljö. Det ska vara som att sitta på en coworking på stan som är den häftigaste. Det ska vara likadant på jobbet. Det ska vara den känslan. Det ska vara mycket serviceinslag. Är du en, är du en liten företagare som du inte kan ha det inhouse hos dig själv, då hyr du in det och då har vi den, den funktionen också hos oss. Så vi, vi driver också eh, coworking sites. Vi är också med lite traditionella kontorshotell där serviceutbudet är, är lägre. Men du delar konferensrum, du delar kaffemaskiner och de bitarna. Men, men du har inte hela vägen ut, alla servicefunktioner som, som du har på vissa. Och då anser jag väl kanske att eh, Castellum är ett stort bolag. Du sa att ni är nischade på det sättet som ni är. Hur? Det innebär att vi inte har en massa hotell, vi har inte massa bostäder. Vi jobbar inte med det. Så det är ja. hotell, bostäder. Däremot har vi stat, kommun, landsting som, som hyresgäst när de har kontor. Så Vi har ju domstolar, vi har rättscentrum, vi har polishus, vi har den biten. Vi har sjukhus. Eh, där, där, ja, vi bygger just nu ett stort djursjukhus, jag tror det, är det största i Norden. Vi bygger polishus och vi har precis färdigställt polishus. Vi bygger domstolar. Vi har precis färdigställt domstolar. Vi färdigställer ett antal till vid årsskiftet. Så 25 procent av våra hus, även om det är så att säga kontor och logistik, så är det till staten. Och det, då räknas ju domstolar till exempel in som en kontorsbyggnad. Du har rättssalar i botten. Vi bygger en nu. 24 rättssalar. Sen är ju kontoret ett antal varningar ovanpå. Och då sitter ju folk och jobbar, åklagare, advokater och, och, och diverse. Men varför, varför väljer ni just det? Vad är liksom fördelen? Jag kan tänka mig att det är mer långsiktigt. Och ja, man det, att staten finns, överlever. det finns för och nackdelar med... Ja, ja, du menar staten kontra företagen. Ja. Jag tror att våra hyresgäster också överlever. Eh, och, och de är inte sämre än staten, men staten är ändå staten. De, de, deras verksamhet ändrar sig inte fullt så mycket över tid. Den, är, den ska ligga på vissa adresser när de väl, väl har slagit ner bopålarna. Då ska de vara i den staden och, och på en adress där, där man hittar dem. Det där, de, de är stabila. Det, det är de. Sen om du har stat, kommun, landsting över hela, över hela landet då kanske det finns en risk i att man lägger ner en domstol i en stad. Du lägger ner ett polishus i en stad. Den risken har inte vi, för vi finns bara i de absolut största städerna. Vi är Stockholm, Göteborg, Malmö och tio städer till. Och Det är de, det är de liksom tretton största. Men vi finns inte norr om Östersund, vi finns inte med Umeå och så. så att med något litet undantag så är vi Sveriges största städer. Vi är liksom inte norr, norr så där missar vi. Och du betonar verkligen att ni är i de största städerna. Och man brukar säga inom fastigheter “location, location, location”. Är det också när du tittar på fastigheter? Det... Ja, i städer är det samma sak. Det, det är ju tre saker som du ser. Det är läge, läge, läge. Och det, det är fortfarande så. Eh, har du ett starkt läge så, så kommer du med större sannolikhet ha det uthyrt. Även om det kanske inte är det bästa huset. Så att, så att läget är det, det viktigaste. Då får man börja med vilka städer och vilka länder du vill vara i. Vi råkar vara i Sverige. Det är svårt att ändra på det, så vi är lite fast i Sverige. Då. Vi är i Norden. Så vi är utgångsläget i Sverige som vi vuxit lite in till Finland, Danmark och, och Norge. Och då är vi framför allt i Helsingfors, Oslo och Köpenhamn. Så vi är inte all over the place, utan vi fokuserar på de större tillväxtregionerna. Vi måste inte vara i, i Sveriges 15 största eller 10 största städer. Vi kan ju känna att vi kan allokera om där vi har bäst tillväxt. Vi försöker ju hålla oss där vi känner att tillväxten är. Så som det har varit, så är tillväxten i de större städerna. Mindre städer tappar lite, större städer växer. och då är det Städerna runt Västerås tappar lite, Västerås växer. Stockholm växer, kanske lite på bekostnad av Västerås och Uppsala. Men Västerås och Uppsala växer ändå. Och sen går det lite grann i vågor. Nu har vi satt en viss befolkningsstagnation i Stockholm. Men det är ju för att det är så enormt dyrt att bo och det är svårt att hitta bostad. Men jobben skapas och det finns ju jobb, så det är många som pendlar. In. Precis. Så det har vi märkt. Under covid-perioden. Då hade vi en sån liten trend. Sen gällde det att Stockholm. att får bygga i kapp. Men det är ju tufft med mark och så, men Stockholm växer så det växer ju så mycket. Och med Europamot växer ju Stockholm och de svenska orterna mycket. Och det är starka ekonomier, stark stat. och Det har vi även i Norge, Danmark och, och även i Finland, även om Norge, Danmark och Sverige är ett snäpp bättre än Finland. Så om covid var en stor påverkan... Folk började jobba på ett annorlunda mm. sätt, och nu är vi tillbaka till vad gör vi efter covid. Men det finns också en annan förändring som är mer aktuell här och nu. Där vi har fått vi har fått Jakob som frågar. Castellum äger massvis med gamla industrikåkar. Elräkningen? frågetecken. Ah, elräkning, ja. El? <clears throat> alltså, vi äger inte så mycket gamla det gör vi, inte. Eh, vi äger en del moderna. Vi har har eh, Hitachi och vi har ABB som hyresgäster. Ultramoderna industrier. Eh, verkligen top-notch. Eh, top eh, de drar ju såklart energi. Det hamnar på deras elräkning. Det vi som fastighetsägare står för det är ju att det är tänt i entrén. Ibland inte ens det, att fläktarna snurrar och att det finns luft i lokalerna. All verksamhetsel, allt annat, det står i hyresgästerna för. Så om vi skulle ha en industri kvar, vi har ju säkert en annan, som drar mycket energi, det är ju deras räkning. Så, så att sen om det är en gammal industribyggnad, en vacker gammal kanske, eh, det bekommer inte oss. är egentligen. Då är den, ju, den kanske är k och Så Och hur, så länge hyresgästen vill vara i den, eh, så det är ju, och, och det vill de ibland i lite äldre... I Västerås har vi en del här äldre, otroligt vackra eh, industribyggnader som är kulturklassade. Men elräkningen är, för det som förbrukas är ju hyresgästen. Och Ungefär 80 av vår el, 75–80 går ut på hyresgäst. Ibland så får vi vara lite bank åt dem, så vi fakturerar i efterhand. Och då är det ibland fast pris, men för det mesta är det energiindex. För Vi vill inte ha de där riskerna, så vi försöker binda el, vi försöker binda eh, räntor, vi försöker binda alla kostnader när vi bygger nytt. och Så vi försöker alltid lägga bort risker innan vi sätter igång. så att Vi skjuter ut det här. och Vi har En stor del av vår energi i bunden. och Det som inte är i bunden tittar vi hela tiden på att rulla vidare. Och, och, och binda det också så, att säga. så Vi binder hela tiden. Vi försöker inte träffa några optimala piken så att säga Eller botten. Att, ah, nu binder vi inte energi. nu binder Vi inte vi, binder inte, vi hoppas på mindre och lägre, och, lägre och lägre. Så jobbar vi inte. Utan Vi tar hela tiden en liten andel. för att Vi tror inte att vi... Eller vi ska inte vara bäst på att binda elpris. Vi ska inte vara bäst på binda räntan, för då tar vi ju risk i ja. att vi tror att vi ska lyckas, och så gör vi inte det. Så pang smäller det till. Så vi, vi tar hela tiden och binder en andel. Det vi jobbar med, det är, det är hyresgästerna och husen och, och gör det bra istället. Och så får det andra vara bortsäkrat. Men det, det köper jag. Det låter ju fullt vettigt ja. faktiskt. Mm. Men om jag problematiserar det lite mer. Även om det är kunden som får stå för notan de mm. använder det i produktion så kan det vara en kund som får det tufft. Ja det kan det, det. kan och Hur ser den risken ut? Ja, den risken är, det är en rätt spännande risk. Hur ser det ut för alla industrier nu, och alla kunder som har mycket el? Normala företag har inte så hög elräkning, även om vi fakturerar så det är små belopp, men vissa är ju stora förbrukare. Det är en stor debatt nu. Jag är övertygad om att staten kommer att få gå in och brygga, på något sätt. sätta tak eller lättnader. För det fungerar ju inte. Att vi har vi har alltid haft vatten, vatten och el och vägar. och så vidare. Vi har haft en, del, en viss infrastruktur. Den har jag alla tagit för given. Och vi har alltid haft, eller oftast haft väldigt billig energi i i Norden. Och, och Sverige har haft vattenkraften och kärnkraften och, och så vidare och nu bygger vi på vindkraften och, och, och det är mycket sol, satsningar på sol. och så vidare. Vi, har, vi är bortskämda. Eller vi, vår industri är ju van vid billig energi. Och om den plötsligt, det är en konkurrensfaktor. Ju, om den plötsligt tas bort och det blir galet höga energipriser då är det ju vissa industrier som såklart inte kommer klara det. Och det kommer inte staten tillåta. Vi kan inte ha 50 öre i norr och, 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 och 10 kronor i söder heller. Bara för att man i söder exporterar eh, till bäst betalande nere i, ty, i Tyskland och Polen. Det går ju inte heller. Så att man, eh, jag är i förhand... Vad heter han då? Lennart eh, Heurell tänker du på? Eller? Nej, men eh, vad Beken eller Bo, Boeck någonting. Jag såg ett inslag på nyheterna. Han hade en metod, han visade lite med hinkar. Och men hans, metod, hans, hans modell var väl ungefär att ta vad ni vill på kontinenten, men eh, lägga ett, lägg ett normalt påslag på den producerade elen till våra svenska industrier och, och svenska kunder. Eh, så, så, att inte, så att inte alla drabbas eh, ojämnt på grund av det, den, den situation vi har idag. Med, vi ska så alltså hela den biten. Ja, det, det, Be Bekenmodellen. Hette ja. han Bengt Eken-nånting? Äh, något sånt. Nå ja, men det, vi ja. kan skriva en... Vi får, olika, vi får kolla det sen. Han hade döpt sin modell där och det var, det var väl... Det var någon som lyfte fram det, var Vänsterpartiet eller Miljöpartiet som lyfte fram det som en vettig modell. Jag håller med, den där lät vettig. Ja. Så, så på den frågan då är jag... Antingen var det Vänsterpartiet eller Miljöpartiet, ja, som jag kanske inte är annars. Men. Ja, äh, men det, det är intressant. Uh, vi ska också bara tillägga att det här spelas in innan valet. så att Ni som hör det här efter valet, ni, uh, vi vet ju inte hur det har gått. och så. Nej, så ja. Vi kan ju bara spekulera. Det, det är väldigt tajt. <laughs> ja, det är det, än så länge. Det kanske blir antiklimax, att vi ja, det, får ett det, resultat det, det, där ingen vet. Det viktigaste för oss är inte vilket parti uh, och vilken sida som vinner. Utan det viktigaste för oss är att oavsett vem som vinner att vi får Liksom stabila spelregler, så att vi får, får liksom tydliga beslut i, i vissa frågor. Elen är ju en sån fråga. Det är det eh, Också att man tar kring, eh, kring byggandet och, och eh, bygglovshantering. Hela den biten, att den liksom blir, blir, eh, man fortsätter förenkla de processerna. för Det är lite trögt, kan vi tycka idag. lite dag. alltså krångligt. Och sen är det kriminaliteten, som, som jag tror att vi alla tycker är... Det går åt fel håll. Där. Alltså det blir mer och mer, man läser om skjutningar hela tiden. Det, blir, alltså det är hemskt. Så Det känner vi också som fastighetsägare. Nu har inte vi bostadshus där det skjuts folk men det skjuts ju områden, i städer där vi har fastigheter. Och Det är hemskt. Måste det inte ske nåt på, på våra adresser, men Det är hemskt, oavsett att det äh, sker i samhället. Så det är väl för oss. De viktiga frågorna, skulle jag säga. Och då tänker jag ju att eh, det kan ju vara så att vi inte får ett tydligt besked för att vi inte har någon färdig regering. Vad vet jag? Vad som händer var det, tog det vad, vad för gången? 130 dagar eller någonting? Föräldrar är från Irak och det där har dagar. vi ännu inte lyckats. För ett år, <laughs> så att, Det kan ta lång tid. Så, så, så 100, 130 dagar var inte så nej. dåligt? Nej, nej, nej 130 det kunde, dagar är nog bra i Irak. Det kunde i Irak. <laughs> Ja, nej, men Jag hoppas att det där... Ja, det finns så mycket att ta tag i. så Man hoppas att inte det inte blir någon långbänk. För visst, då har vi en interim, då sitter regeringen kvar. Så Då får man väl ta beslut ihop med något stort parti på motsatt sida. Så, så man hittar överenskommelser. Det är ju det viktigaste, att man inte låter saker flyta. utan att agera snabbt i, i dessa frågor. Tyckte det var bra nu med, med de här de energilikviditetsgarantierna. Ja. Jättebra. Så att, eh, mer sånt. Och Om man då tittar långsiktigt, för det älskar jag, när man får göra, för då får man vara lite visionär... Fast det är långsiktigt. Ja, ja, det här är, det är en långsiktig mm. business. Och Då är jag nyfiken på vad du tycker är vad din vision är för Castellum. Mm. Säg 5, 10, 15 år fram. Ja, uh, Det är en lång vision. Uh, vi lägger inte så en så lång strategi. Hur långt vill du ha? Nej, men vi kan köra, uh, men ja. då blir det ju mer... Då blir det icke det det styrelse så annat. Uh... Nej, men jag ser ju Castellum som uh, fortsatt ledande inom uh, nordisk fastighetsmarknad. Uh, vi är ju, man kan säga, vi är ju det mest nordiska bolaget idag. Det, det är väldigt få som har en kontorsportfölj som finns i Helsingfors, Köpenhamn, indirekt Oslo. Uh, det är ingen annan direkt som har den strukturen. Vi bara är bara i Norden. Det, på 15 år då kan det bli en förändring. Då kanske vi finns utanför Norden. Det är ett naturligt steg om 10-15 år. att man tar, tar nästa kliv. Där är vi inte idag. Vi, vi kan ju bli mycket större i, i Danmark, i Köpenhamn och Helsingfors än vad vi är idag. I, I Norge är vi indirekt väldigt stora med vårt ägande i, i Norges största fastighetsbolag som heter Entra. Och indirekt där, vi äger en tredjedel, så är vi stora i Norge. Så att då är det att vi skulle kunna bli större i Finland och, och Köpenhamn, om vi tycker att förutsättningarna är rätt. att växa där. Och det finns rätt affärer och ekonomin ser lovande ut, och så vidare. då är det rätt. Så, eh, men sen fortsätta jobba vidare med hållbarhetsfrågorna. Eh, minska, minska avtrycket ytterligare. Kanske till och med bli nettoproducent av energi. Vi, vi bygger solcellsanläggningar på löpande band. Eh, vi invigde precis var sjuttionde, eller den, ja, den färdigställs nu, var sjuttionde. Eh, det är många. Det är, alltså, det, det är många stora tak som ligger och producerar så fort eh, solen skiner. Och även till och med när det bara är ljust ute så ger det ju lite energi. Till och med när snön ligger på dem ger det lite grann. Så att vi, vi försöker i den vägen utnyttja våra tak som annars bara i tomma. Det är svårare att skada på också. Klart kanske har varit lättare på landbacken, men då tar vi också mark och Det gör vi inte uppe på taken. Så det ligger Det bra där. Det ska vi jobba vidare med. Där ser jag också att produkterna, alltså panelerna blir bättre och bättre hela tiden. Så De paneler vi har idag de är betydligt bättre än de vi hade för tio år sedan. Och De kostar dessutom mindre idag än vad ni gjorde för tio år sedan. så det blir en bättre, och bättre ekonomi. att och, och göra Det så att säga. Men det låter som du är väldigt optimistisk. Jag är ganska optimistisk för det mesta. För det mesta? Ja. Och Det här är ju så intressant, för att det här är lite det vi pratade om innan. Elkris, allt möjligt. Jag vet ju att ni på Castellum har eh, gjort en, ett initiativ. Jag tror det var i december, eller något sånt, och så har ni pratat mer om det, där ni ska eh, minska elförbrukningen. Så och, eh, så, alltså hur, eh... vi, vi, vi har ett projekt som heter Sol 100. Okay. Och det Sol 100 satte vi innan vi förvärvade Kungsleden. Och Castellum innan... Eh, vi, vi har ju ungefär 150 miljarder idag Innan vi gjorde Kungsleden så var det drygt 100. och Då satte vi Sol 100. Uh, nu har vi hus för uh, 150 istället för 100, drygt. Så vi borde utöka det. och Det kommer vi säkert komma tillbaka till. en ny satsning. Men Vi jobbar ju fortfarande med de första etapperna, 100 anläggningar. det är ju det är Sen jobbar vi på alla andra fronter också, vi, vi, med styrsystem och annat. I moderna byggnader idag kan vi ju se vem som sitter och var och hur mycket luft de har, om, om markiserna är uppe eller nere om du, om, alltså om du, hur kallt det är ute och inne. Vi kan styra matematik med AI-lösningar. Det, det har vi idag på sig. 10 av våra hus. Där kommer vi ju om, om 15 år ha det på mycket, mycket större andel. Vi, vi är idag 40 40 bättre än den genomsnittliga kommersiella Så alltså, Vi har 40 mindre förbrukning. Det är ju, Hur? Det är mycket. Genom moderna lösningar med, med tekniska med styrningar. Byter ut gammalt som är ineffektivt, sätter in nytt som vi kan styra och mäta. Så det, är ju, och du vet, det är allting från att man byter till bättre glas, man isolerar Hela den biten. Så där har vi ju... Eh, fortsatt otroligt mycket att göra. Framförallt är det en hel del i Kungsledenportföljen som kom in. Så, där har vi, så Det är lite grann att kavla upp armarna igen och, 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 och göra, eh, gå igenom den. Där finns mer att hämta. Eh, energiförbrukning i deras portfölj låg på 146 kWh per kvadratmeter medan vår låg på 92 eller 93. Oj. Så 92–93 mot 146. Ja, på Den siffran är ju bra mycket bättre, alltså 40 bättre. Alltså vi är mycket mer. Men, men, Så där har vi att jobba med. En viss del av det förklaras också av att de har i sina siffror en del som faktureras ut mot kund. Så Det är inte, det är inte, en, det är inte en hel sanning. Så, men det finns mycket att ta. Så att, och det jobbar vi med hela dagarna. Vi har en massa duktiga ingenjörer ombord som, som brinner för det här. och, och hitta trimma byggnaderna optimalt. Du vet om, om du har en fasad och du vet att solen går upp klockan fem på morgonen en dag. Då ska du inte elda på det här klockan två, tre på natten för att lokalen ska vara varm och skön när man kommer på morgonen. Då drar du ner så att solen får göra jobbet. Men då ska du också se till att inte markiserna är nerfällda när solen går upp på morgonen. Då måste, markisen får inte vara för smart att den går ner matematik. Utan markisen måste vara Ja, det måste vara ännu smartare, så att den också förstår att det finns ingen anledning att jag avskärmar värmen nu, för nu vill jag ha in värmen i lokalen. Sen kommer folk sju, åtta på morgonen. Då, då, då glänser det i ögonen, eller då blir det för ljust. Då åker den ner. Men då har du samlat mycket av den här värmen. Sen kommer, sen kommer alla, alla in i lokalen. och sen, Då värmer ju varje människa 50 kilowatt. Kroppen eh, så. <laughs> okay. så. Så värmer du upp med datorer, och lampor tänds och så vidare. Så Då behöver du inte värma då då, kanske det går en dag då du inte har behövt tillföra någon energi. i form av värme. Utan Du klarar dig med kroppsvärmen, all, allt som lyser, och att solen legat på. Och Då kan det vara på ena halvan av huset, skuggsidan, kanske är kallt. Så Där måste du värma. Så du, du måste kunna styra den ena sidan lokalen mot den andra. och det gör du med luft och så att, Det där jobbar vi med och där finns fortfarande jättemycket kvar att göra. Och, och där ligger vi i framkant. Ja. Det är många som inte ens har börjat att titta på det här. Alltså det, det är stor skillnad. Det är jättestor skillnad. Men får man väl säga att det ser ut att vara en lönsam satsning nu i efterhand? Alltså det, är ungefär, det, det är snäppet lönsammare än att köpa fastigheter. Det är några procent mer i avkastning generellt. Sen har du ju vissa exempel som betalar sig på ett Liksom 12 månader. Att du har igen det jättesnabbt, i, med normala priser. Tänk idag, med alla anläggningar. De här 70 anläggningarna vi har gjort idag de räknar vi ju hem med det gamla energipriset. Du kan tänka dig Vilken, vilken bra affär det är just nu! för stunden. Det är ju en fantastisk affär att ha 70 solcellsparker kontra inte någon. För nu, alltså, vi har jämfört dem med en krona per kilowatt. Och nu kostar det 5–7. Liksom alltså, nu, ja. nu är det dyrt. Nu är det dyrt. På tal om affärer och eh, Kungsleden, så får du jättegärna... För ni gjorde ett förvärv av Kungsleden. Mm. Eh, och då är jag ju liksom nyfiken. Man brukar alltid säga att ämen, det finns synergier, och så finns det motsatsen. Att, ämen, det kan finnas integrationsproblem. Mm. Hur har det sett ut för er? Ja, men det är klart det finns synergier. Uh, I mångt och mycket samma orter. Uh, det, fanns, det, det var en portfölj på ungefär uh, dryga 40 miljarder. Det var 4 miljarder som inte överlappade. Så 90 överlappade. Samma orter. så istället för att ligga och konkurrera med varandra om hyresgästerna så nu slåss vi från samma bolag. Det är, en för, det är en synergi. Då kan vi rimligtvis ge kunden ett, ett bättre erbjudande. Bredare palett att välja på. Och vi konkurrerar inte med... En av konkurrenterna var i varje fall. Sen, är konkurrensen ändå stor, men sådär. Sen blev vi en större aktör att handla upp tjänster. Vi kan förvalta i egen regi. Det var i vissa orter i Kungsleden som man man upplevde att man inte hade en volym som var tillräckligt stor för att ha en egen förvaltning. Jag är en stark anhängare av att ha en egen förvaltning som liksom lever med våra hus, som kan husen. och Det är samma person dag ut och dag in. Varför är det är viktigt ja, för du lär känna huset. Menar, tänk, om du, om du är hemma hos dig det är det bara kommer hem en random människa som ska slå på någonting, ja, men då kan du slå av vattnet till diskmaskinen. Ska börja leta efter var den avstängningen är. Den sitter inte garanterat på samma sätt. Den kan vara uppe på bänken, under skåpet. Det kanske inte ens har någon. Vet du om du har någon? Jaha, jag har. Ja. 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 <här> <här> ja. Ja. <här> Tänk dig en stor fastighet där du inte har en sån grej. Du har, du har hundratals styrningar som ja, sitter på något smart ställe där någon har satt dem någon gång för att det var lämpligt. Och du vet, det är bakom den dörren, det är den nyckeln, och det är den styrningen, det, det systemet. På det här huset, och sen på ett annat har du ett annat system. för Det var populärt på den tiden. Och Du vet, du har 50 års historik som du ska eh, ha koll på Jaha. med nycklar, och rum och, och fläktar. Och allt för ordning på det med inhyrd personal som byts hela tiden... Jag tror inte på det. Så Vi utbildar våra förvaltare. Och sen för, för lite... Touch i det, så snurrar vi lite grann ibland, så man får lite byta hus och så där, och, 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 och ge varandra tips. och, och nej, men, Jobba med det så där, eh, men inhouse, inhouse. inhouse ja. och, och se till att de har de senaste eh, systemen, och, och, så att vi ligger i, i topp. Där det är har också för fördel att vara stor, för då kan du ha de moderna systemen Du är också attraktiv. för De som säljer och, och för de här systemen Okej, vi kan vi väl testa, de vill ju jättegärna att vi ska. men om du är en jag på något men om du är en, en, en enmansföretagare eller en enhusägare då kanske det inte är lika lockande för de här att och, och, och liksom hjälpa till. och få det på kroken. De vill ju vä väldigt gärna att vi ska bli deras kund. för Det kan, ja. de, det kan de skryta med. Där har vi stor, stor riskfördelar. Uh, Sen Till i för så betalade vi med en stor del uh, i archor. så Vi fick ju fler aktieägare. 70 procent fick man betalt med aktier. Och då, då växte vi liksom i vår plattform. Vi fick större börsvärde, fler aktieägare förhoppningsvis bättre likviditet i aktien Förhoppningsvis fler ägare som långsiktigt tror på oss och stödjer oss. Finns det ett egenvärde i att ha många aktieägare? Ja, det tycker jag. Det, tycker jag. det är alltid bra att kunna säga till finansiärer att vi har en bred aktieägarbas. Borde, både bred i antal eh, småsparare och sen institutionell bredd också och sen också svensk och internationell bredd. Det är viktigt tycker jag. Eh, där gör vi en sak nu. Eh, vi ska ju eh, bli en grön aktie. Så vi ska ju klassas som en grön aktie på Nasdaq. Och vi ska ringa i klockan på Wall Street på Manhattan och, och ringa in att vi har kvalificerat oss som grön aktie. Är det för att få gröna obligationer? Eller? Nej, det har vi redan. Nej, det har vi redan. Men bara för att hjälpa, hjälpa dem som investerar grönt att hitta ett grönt alternativ. Och då blir vi det enda, hittills det enda stora nordiska bolaget med grön klassning i vår sektor. Jag vet inte vilka andra bolag som finns i andra sektorer men vi blev i varje fall ett alternativ i fastighetssektorn, bland de stora. Så att, äh, det, så det, där, och det är ju en följd av att vi har jobbat med hållbarhetsfrågor i så många år. Och jag, jag kom faktiskt på det när du nämner det. Att det, det här med Grön ESG har ju varit en grej som varit ja. väldigt populär, och det har varit trångt för det inte funnits så många bolag med mycket kapital som ska in. Mm, nej. Och det kan ju finnas någon... ju eh, Vissa där. av dem som har kvalat in har blivit väldigt överköpta. Ja, ja, Hoppas vi blir ett av dem senare. In <laughs> <sig att> vi... <laughs> ja. Du, vet du vad? Vi kan ju faktiskt ta lite grann om eh, pengar, lönsamhet ja. och så. För här fått in en fråga från innan 30 eh, Henrik Saxborn brukade alltid, redan i Q2-rapporten, uttala sig om den goda chansen till höjd utdelning. Ska vi tolka tystnaden i ämnet i årets Q2 som att det här med att varje år höja utdelningen inte längre är lika heligt? Det är fortfarande lika heligt. Fortfarande lika heligt. Vi har delat ut 24 år varje. En annan fin skara att trilla in Hon Det spelar någon som helst roll. Det är väl kanske en i hatten för alla som har jobbat med Castellum. Under åren. Och det är kul för oss att bryta, äh, tråkigt för oss att bryta den trenden. kanske. Vi får se om, äh, om bolagsstämman och, och styrelsen lägger fram ett förslag för utdelning om bolagsstämman godkänner det i vår. Men det vore ju trevligt att ha 25 års yes. Ja, Jag kan inte lova, men det vore ju väldigt trevligt, att ha det. för då blir man ju en dividend aristocrat. Ja, och det... Och är man grön aktie och dessutom dividend och risk kanske man kollar igenom ytterligare en portföljförvaltars universum. Det Vi är ganska tydliga uh, när vi får frågan att utdelningen till aktieägarna, är på något sätt uh, heligt. Och det är ju så att uh, det kanske inte man, kan, man kanske inte kan höja den varje år. Man kanske inte ens kan dela ut något år. Det vet vi inte. Men det är ett mål från bolaget att göra det. och det innebär ju att vi, Eftersom vi delar ut halva vinsten ungefär så växer vi lite mindre eh, varje år än vad vi kunde göra. Men det får man ju ta med i beräkningen när man jämför bolagen. Att, eh, vi växer inte fullt lika mycket som vi skulle, men vi delar ut. till alla och jag tror Av de här 100 000 aktieägarna är det många som, som äger aktien för, för den här utdelningen. I varje fall många stiftelser som har ju då ett, ett ändamål att dela ut. De vill ju ha utdelning, så att, så att de får medel att, att göra, göra vad de gör med sina pengar. Och det är utdelningen ofta de skickar iväg då till olika ändamål. Nu menar vi 85 av vår portfölj är i princip kontor. Eh. Det har ju varit lite grann pestsmittat. När effektiviteten går ner källan, konkurrenterna börjar sig i dig dina kunder, då vill du ha tillbaka dina, dina, din, din personal på jobbet och, och gå till motattack. Och på lite eh, temat utdelning, fast eh, en invänd utdelning. Man kan ju göra aktieåterköp. Ja, det kan man göra. Eh, ja. och ni? Så vitt jag vet vid dagens tillfälle så handlas ni till en kraftig rabatt ja, vi gör jämfört det, vi gör med det. bokfört värde. Ja, ja, ja. Ja, det, ja. det är mycket oro ute i, i systemen i, i, och i världen och Europa. nu. Det, det är klart att det påverkar värderingarna. Det är inte så att det öser in kapital på aktiemarknaden just nu. Snarare liksom man är man återhållsam. Samma på kapitalmarknaden, på obligationssidan. Där tar man tillbaks pengarna. Det, det är mycket oro i systemen. Vi har återköpt. Vi har köpt 5 av bolaget. äger vi själva. I princip 5,0. Just nu, med den kapitalmarknad vi har just nu, så är vi lite åthållsamma. Det är inte för att vi inte ser att det är rabatt. Men vi ser att givet att kapitalmarknaden då inte är där på samma sätt som tidigare så ska vi vara lite mer försiktiga med, med cashen. Så då, då håller vi i pengarna. För vi vet att det kommer obligationsförfall och då vill vi kunna lösa det med cash utifall inte marknaden finns där så alltså vi kan rulla på vettiga villkor. För vi betalar inte hur mycket som helst för att rulla våra obligationer. Ja, om vi måste, men om vi kan undvika det. Så det där är en avvägning. Så att just nu så är man, har man skuld, som vi har, vi har ju 38 procents belåningsgrad. Det innebär att vi har ja. lån. Förvisso inte jättemycket, men det är mycket i pengar, det är stora belopp och de rullar ju löpande. Då vill vi kunna ta hand om det på ett bra sätt. så därför så är vi Det är förklaringen till att vi inte ligger nu och köper. Det är inte att vi inte ser att den är, den är billig. Så vi har överlåter till andra att köpa nu istället. Du kommer in jättebilligt i bolaget. På tal om att man som annan person än Castellum kan köpa Castellumaktien, så rätta mig om jag har fel, men du har ju varit inne och köpt. Aktien. Jag har varit inne och köpt mycket. Ja. Är det för att du tittar på det eller är värdet? Jag tycker siktiga? det är billigt. Jag har ju köpt... Eh, jag har ju publicerat att vi har köpt... även... Jag, jag anmäler ju det. Ju. Så vi har ju köpt mycket nu under Q3 också. Så att jag, jag passar på att öka min del. Så att... Eh, vi har väl gått ifrån 58 miljoner aktier till 60 miljoner aktier i år. Eh, vi har över 60 miljoner aktier nu. Så att eh, det är en stor ökning. Och Det är inte för att jag inte tror på bolaget. utan Jag tror på bolaget. Jag tycker det går bra, jag ser inte så svarta moln på himlen, även om jag ser energipriserna är där. Räntorna är på väg upp. och så vidare. Man ser, men invägt de här parametrarna så kommer vi ju ha ett stabilt och bra resultat. Energipriserna kommer vi kunna hantera, fakturera ut mycket mot kund. Kunderna kommer säkert få någon form av stöd, paket och så vidare. så vidare inte så orolig över. Sen får vi en fin indexering. Det är det som är det fina med kommersiella fastigheter. Att du, har, du har avtalen. Alltså I princip 100 av våra hyresavtal, det är 99. 1 har fast uppräkning. 99 alltså resten, så 100% har uppräkning. 99 har KPI. Och det är nu här i oktober. Får vi 7–8 KPI i oktober, då får vi det in i hyrorna in i 2023. Och det det tar ju rätt mycket av kostnadsökningarna, det tar väldigt mycket av kostnadsökningarna som täcker upp. Så Tanken är ju att fastigheter ska egentligen aldrig gå så här upp och egentligen inte behöva gå ner, utan fastigheter ska det vara ganska, för att det är inflationssäkrat, Så har du en, en vettig ekonomi som kan ta de här hyrorna då, då kan du ta ut KPI, även om den är hög. och det tror Jag, att vi har. jag tror att våra kunder och vår stock skulle kunna haft den här höjningen alldeles oavsett. Så att säga. Nu kommer den som ett paket på posten med, med våra avtal. Så det där hjälper ju ett bolag som kan ställa med kommersiella hyresgäster. Lite annorlunda om de bostäder. Då skulle förhandla med buss buss eller en hyresgästförening runt om i landet. Och, menar, det, är inte alla, det är inte alla förhandlingar från i fjol som ens är klara nu. Så du är på väg att gå in i nytt år utan att du är klar. Då kan du tänka dig nästa års förhandlingar, vilken rysare det kommer att bli, För där är ju kunden den boende. Och den boende hyresgästen kan ju inte bara höja sina priser. det det är inte så det funkar. Våra hyresgäster får ju höja priset i takt med inflationen så att de bibehåller sin marginal. och det det är så det fungerar Men det kan du ju inte på, på bostäder. Så att jag tycker vi har det bästa segmentet, vi har, vi har framgångsrika företag, stat, kommun, landsting i de starkaste regionstäderna där vi har en bra efterfrågan på lokaler. Castellum i Q2, har aldrig haft så låg vakansgrad som i Q2. Vi hade 6,3 procent, alltså under alla år som jag var analytiker och följde bolaget så låg vi alltid, eller bolaget alltid på 10 procent. Jag har ju varit gammal fastighetsanalytiker ja. för många år sedan för men det var alltid så 10. Men nu är vi alltså nere på 6,3. Vi hade en nettouthyrning som var rekordartad. Vi ser en återkomst till kontoren i Stockholm. Det var framförallt i Stockholm man jobbade på distans. andra städer gjorde man inte det alls samma omfattning, men det hänger säkert ihop med kollektivtrafiken. Ja. att man inte vill dela buss och tunnelbana på samma sätt. Man cyklar mer och går mer och tar egen bil mer i andra städer. Så att man inte är lika beroende av kollektivtrafiken. Så det är väl förklaringen. Och plus att det är mer multinationella företag i Stockholm som förbjöd de anställda. Alltså sa ni, ni får inte jobba på kontoret. Utan man hade hårda regler som sa att ni ska jobba hemma. Mycket större omfattning av det i Stockholm. Som Ericsson till exempel, fick inte vara på kontoret. De bestämde så liksom. Ja, du spelar ingen roll om du vill till kontoret eller om du cyklar till kontoret, du får ändå inte vara där. Så att där var det väldigt tomt på deras parkeringsplatser. Okay. Så där har det ju kommit tillbaka nu och då ser man behoven. Hur får du tillbaka alla? Ja men det är fredagsfrukost eh, och det är måndagsfrukost och det är föredag på måndag förmiddag som alla måste vara på och så du, du, du gör allt för att eh, få in. Ja, här på Nordnet har vi onsdagsfika. Ja, att, men det var lite fel dag, kanske. för För att locka in alla. onsdag är ju de flesta på då. Vi ser ju att det, det, det tuffaste att locka in det är ju måndag-fredag. Oh. Där man vill förlänga här helgen. Liksom, så. Ja, vi har också På fredagar har vi en special eh, lyxig frukost. ibland så. Frukost måndag och av fredag. Ja, ska, då har du maxat veckan. Ja. Jag ska inte säga att De sa till mig att det är fredag är det frukost, men jag har ju märkt att det är bara frukost på fredagar för de som är för fina för att äta knäckebröd med pålägg. För det har vi alla andra dagar. Ja, så jag blir så ja, överlycklig. Men ja. vi har ju frukost alla dagar. Du tänk en kall vinter här nu och elpriser som är så här galna. Då kommer man ju skruva ner på värmen hemma. Då kanske det räcker att ha varmt på kontoret? Exakt! Alla kommer in och så, så erbjuder man du kan duscha här, för det är varmvatten i du? <laughs> jag har hört att det, vi har en saccosäck här i vår studio, så att man kan ju sova här i, i värsta fall. <laughs> en liten filt. Exakt. Mm. Stack, nej, extra filtar. Eh, det var eh, ju någon som gjorde något sådant projekt, eh, något fastighetsbolag som projekt Koftan. Att de skulle dra ner värmen nu då och så ha en extra kofta på sig. Nej, det, är, nej, det, det, det skulle inte jag ta. Det skulle nej, jag det skulle du får vara för, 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 för hårdhudad i vintern när, när kylan kommer. Mm. Nu ska du få, eftersom du är så obotligt pessimist, optimistisk... Mm. optimistisk Jag ser, så ska du jag få ser en... ju momenten också, så att, ja. men vi hanterar dem. N här kommer från min kollega Axel Karlsson som undrar när tror Rutger att vi ser ljuset i tunneln för bygg-nybyggnationsoro? Alltså, Nybyggnationsoro? Ja, ja, ja. Alltså, nu tror jag att det bromsar in. Uh, och det gör det för att det är besvärligt att finansiera det. Och så är man orolig för en recession. Uh, jag tror inte vi får någon sån Jag tror inte konjunkturen viker så mycket, men allting pekar på att vi viker lite grann. Uh, industrin kommer ändå att liksom göra sina investeringar. Privatpersoner, de är mycket snabbare till att agera. Så där, på bo, privat där kan det kylas av snabbt. Uh, där har också priserna skenat. Under pandemin så bara rusade allt. Alla höll på att bygga om tydligen och, och skaffa lite större. Och så, så där har det gått ifrån att man var hemma i större omfattning, fixade donade själv. Man hade väldigt mycket tid plötsligt att snickra. husen gick ju varma. Det tror jag är helt stopp med det nu. Men det kommer också leda till att då priserna faller på, på byggmaterial och annat. Priserna faller för hantverk och så vidare. Så att till slut blir det ju lockande igen, och behovet underliggande finns ju. Av bostäder, så att säga. Så att, men ska man dra till med någon gissning när det här kommer igång? Jag tror en del kommer komma, starta igång framåt våren, för de är lite 'contrarian' alltså går emot strömmen, för den kommer säkert vara lite återhållsam även i vår. Men de som startar då kommer väl ut med nya produkter i tid till när det drar igång och behoven finns. De som skjuter på ytterligare kommer liksom missa när det väl drar igång. Men, men det tar nog ett år ifrån nu innan vi ser en vändning. Vi behöver... Jag tror att det behövs en viss nedkylning. Ja. Det har varit väldigt hett, och det har ju varit så låga räntor. Nu ska vi vänja oss vid ett nytt rä ränteläge. Och där tycker jag man tänker lite fel med, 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 med husen och Berätta. Jo men... Vi har, vi, har en av, vi har en genomsnittlig avkastning i våra, på våra hus. Om vår, man läser vår delårsrapport så ser man värderingsyield. Vi har 4,7 procent. Det är ganska högt för att ligga i storstäderna i de väldigt bra lägen. Alltså I Stockholm vi ligger vid centralstation och vi centralstationer. Liksom, det är bra lägen och i andra städer ligger vi ännu bättre. I Stockholm är det där vi har minst i alltså centrala business district. I andra städer så dominerar vi liksom de bra lägen på större omfattning. Och ändå 4,7. Det är ganska hög marginal mot, mot, mot när räntan var noll. Det innebär att våra värderingar har liksom inte följt med räntan ner till noll. För Då hade ju våra värderingar legat på typ 1,5. Alltså kanske ska ha 1,5 mot räntekostnaden i marginal. Eller 1 det, det är rimligt på, på, på hus. Där. Men det har det inte gjort. Då när räntan kommer upp nu då ska inte heller... Om räntan går upp med 2,5 procent, då ska det inte vara avkastningskrav gå upp med 2,5 till 7,5. Det är helt orimligt. För det har marknaden aldrig utgått ifrån. Så Alla som har köpt fastigheter under de senaste åren har ju alla varit varse eller inställda på att räntan är väldigt låg nu, men den kommer att normaliseras. Kommer ju komma upp. Det är bara att kolla alla prognoser. pekat på Det har bara skjutits fram. Den här ränteuppgångskurvan... Igelkotten. Och den är har skjutits. Va? Så att, nu är den där, men det är, liksom, det är ingen har vågat ta ut den där superlåga. Vissa segment har man ju handlat väldigt lågt. Det var några affärer som skedde förra vintern. Bostadsaffärer som gjordes på väldigt låga avkastningskrav. Där kan man tänka att De hade ju inte gjorts med höga räntor. Så du köper inte hus på avkastning som ligger under räntan. Alltså, då, då har det kanske gått lite för långt ner. Och om det inte är så att du köper dem helt utan lån. Men de affärerna gjordes inte av företag som är skuldfria, de jag tänker på. Utan det var stora företag som gjorde några stora bostadsaffärer. Och de har skuld. Och då får vara med. Att det säljs bostadskaka på, om man kollar Stockholm, på Gärdet och Östermalm ja. och så där till 1 avkastning eller kanske noll. Det är inte konstigt, för det kommer alltid göra. För det är investerare som inte har lån och de tycker att ja, ja, du, du kan äga huset kontant, och, för jag har inga lån. Och, och ger det lite vinst så är det bra, för det är en placering. Det här huset, det står där det står. Det följer med utvecklingen. Hyrorna kommer följa med inflationen över tid uppåt. Så att det, är det är mer värdebestående och kan aldrig ersättas. Liksom. Så de affärerna kommer säga, men de här stora blockaffärerna där man använder lån, där förvånade mig att man kom så lågt. Så den typen av affär kommer du se mindre av, att du köper till underlånräntan Så Där ska du upp. Där ska upp. Men vi som ligger på 4,7 i snitt, det kanske åker upp lite grann. så att det går upp till 5 eller 5,25. Alltså vi pratar inte om någon procent, utan några tiondels upp, dryga 5 kanske. Uh, sen planar det nog ut där, tror jag, om, om räntorna planar ut på 2,25. att Man höjer till 2,25 – 2,50. Då kanske man ligger på 5 5,25, kanske. Nånting. Tror jag. Det är min prognos. Ja. Så det är jag inte så uh, orolig. För där finns det nog om att avkastningskraven ska höjas rejält. På vissa segment, ja, men inte alla. Ja, och då... och, där, och där, där är en annan sak, ja. faktiskt, som jag tror man missar med oss. Att Kontorssegmentet, som är menar vi 85 procent av vår portfölj, är i princip kontor. Det har ju varit lite grann pestsmittat. Som från investerare. Jo, men lite grann så här... Ja, kommer vi komma tillbaka till kontoren? Hur är det med kontorens vara eller icke vara i framtiden? Va? Ah, nu är det distans som gäller. Alla uttalanden hit och dit. Ah, det funkar jättebra på distans. Och alla vill jobba på distans. Jo, det är klart att det är väldigt skönt att jobba på distans. Men när effektiviteten går ner till källaren, konkurrenterna börjar naffsa i dig dina kunder. Då vill du ha tillbaka dina, dina, din, din personal på jobbet och, och gå till motattack och, och liksom kämpa på för att överleva. Så att men det är klart, det var ju skönt där ett tag. Och I början var det lite mysigt. Efter ett tag blev det ju långtråkigt. Nu är vi de flesta överens om att kontoret bör man utgå från om man ska överleva på, i näringslivet. Så pass tufft är det att du måste samla dina trupper, och coacha och, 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 och överhöra och, och mentorship och allt det här. På kontoret det är svårt när, när, när du inte ser dina, dina kollegor. Men det har varit ett orosmoment de sista Se två år. Därför har inte avkastningskraven, kanske därav, gått ner. För Det ju ner i andra segment. Logistik, bostäder, en del samhällsfastigheter drog det ner. Kontor var lite så här, mm, Hur är det egentligen? Nu ser vi att man är tillbaka. Ja. Det, kanske, det kanske vi ska vara glada för för då slipper vi eh, några stora svängningar i vårt avkastningskrav. I fall. Jag kan ju säga att det är en diskussion även här på Nordnet, där många ska bryta mönster och komma tillbaka och allt oftare. Så att det är en del har vant sig. Ja, och, exakt. Och, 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 och det är rätt jobbigt att ha nya kollegor som du aldrig ser. Alltså det är svårt att få igång samarbetet. Jag vet ju chefer som har haft nyanställda som, som har jobbat nu i ett och ett halvt år, som de har sett ett par gånger. Jag har sett dem ett par jag skulle nästan möta dem på stan. Det var lite svårt att vänta. Och så någon som har jobbat med dem, för de träffas ju aldrig. Och sen är, det, sen är det ju också så här att de här trenderna vi har nu, att någon är på distans, eller att du tar mer möten, det tror jag. Du kommer inte resa fullt lika mycket, så du har bättre mötesmöjligheter. Då är alltid någon med på Teams. och då vill ha, du Istället för att alla sitter och tittar på en dataskärm, så vill du ha en skärm så här. Och då, då blir det behovet av att ha mötesrum med skärm, stor skärm, bra ljud, bra bild. Det finns där. Så är en med på skärm så måste du ha ett mötesrum. Och Då bygger du inte ett mötesrum för två personer och har skärm, utan då har du för sex eller åtta personer. Då blir det lite så här att om du och jag och en till har ett möte med en fjärde, så tar vi sexmanna rum i anspråk och sen hänger en jacka på stolar på skrivbordet där ute. Även om det är drop-down mm. eller vad det nu är, flexibel arbete. så hänger jackan där och så står en kopp kaffe från, från i morse och så ligger någon grej du jobbar med där, men så sitter du i möte här. Så, så vi tre, en på distans, tar upp tre platser där ute och åtta i rummet, så vi tar ju plötsligt elva platser. Och en är hemma. På, nästan lite på grund av att en är hemma. Hade den personen varit på jobbet då hade vi suttit vid våra skrivbord och snackat. Över skrivbord, fyra platser. Men nu tog vi elva. Men, Gud, vad intressant. Ja, men det är vad intressant! Så Våra kunder vill ju ha fler mötesrum. För när väl Anna är inne typ då, tisdag till torsdag eller om det nu är måndag till fredag då ska alla veckans möten på distans och internt... Av, då ska alla liksom köra sina möten och vara effektiva. Då räcker inte rummen. Så vi behöver bygga fler mötesrum på, på många kontor. Ja. Så vi ser både att en del behöver mer och sen ser vi givetvis en del som ser över sina lokalbehov och krymper. Det, det, det finns ju alltid de. Men, men på det hela taget så har ju vi då positiv nettouthyrning, rekordartad och lägsta vakans eh, någonsin. Så det, är, det är en väldigt tudelad marknad. Vi har en bra kontorsmarknad, vi har höga avkastningskrav, stabilt bolag, och bra finansieringsförutsättningar. Så jag kan ställa mig lite, tycker jag, oförtjänt nedtryckt Alltså med tanke på den utdelning vi också ger, och kommer fortsätta kunna sannolikt då ge. Jag vågar inte <går> nej Det ska vi bestämma så ja, sen, så ja, därför kan det är inte Jag med. som, jag kommer att verka för. Rutger, jag får inte göra en längre intervju. Är det det så? Tiden är det så? har ja. gått ut. Men jag kan ju säga så här... Sitt sitter bank och väntar på mig. Ja, ja, precis. jag precis, mm. kan ju säga så här att, Man känner ju av din entusiasm. Ja, bra. Om inget annat så känner man verkligen av din entusiasm för fastighetsbranschen alla tänkbara segment. Så jag kan ju bara säga att det är otroligt kul att få ha dig här i Sparpodden, faktiskt som min första gäst. Ja, det härligt. Kul att vara här. Stort tack, Rutger. Tack Och Vi är tillbaka nästa vecka i Sparpodden. Missa inte oss då. På återseende!